Bra boy! Ja, tiden går. Vad ska vi göra då? Vad ska vi göra i hörnan? Släpper in på ryggsidan. Relga på att passa. Ej passa. Ej passa. Det är inte så noga. Vad så nära där är. Så är det så långt ifrån. Då kommer han. Det är bra för sig! Du måste ha på tårna dem. Fin för fin. Fin grej. Framåt. Vem är vill med först på? Laga om. Ta tillbaka, pressen på bara, sätta press! Stänger ner! Framåt och Wilmer! Det är din Kasper! Wilmer, när Elis på bollen så ska du vara på språng! Det är Wilmer! Anspel, pass! Det är Kasper på språng, ge dig borta inkast! Malet, Mekas! Stäng ner! Ligga på, lyfta laget igen! Bra Robert! Bra Keke! Var är utrymme, spring! Nu måste vi hålla boll då vi vinner, då måste vi börja hålla igen! Det är tungt i jag! Vi är Johan, nu huggar! Bra! Kasper lämna lite bakom. Kasper, backa lite. Kasper! Bättre adress på passningar. Vi har inte tid till borta bollar. Inte med Håsa. Vi har inte tid till Håsa, så spel boll. Bör inte Håsa med bollen. Håll er långt bara pojkar. Här kan vi. Ei, peli on vielä avautunut oikein. Framåt Wilmer, framåt! Regn i mitten. Det var oerhört. Bra Edson! Gå på rumpro, säger Kva! Vi byter Wilmer! Och Elis byte Milo Keskel Kärki. Okej, bra, vi spelar då. Nu så spelar det. Bra Joona. Nu! Milo, kom on Edson, framkom on! Hyvä Niilo! Se on meidän maali kuningas. Joo, olta dooli vinkkel. Ja, peikki. Pikkävi! Joona me! Oh!
Nu ser spaklof det här gummikrossen. Ja. Bra Robert. Jobba in något Kasper. Bra Teide. Suke. Vasa bygger hela tiden ut. Det nu ändras mycket. Sen har de byggt den in. Ingen släpper till där. Håll fast. Isak, du har mitten. Isak, mitten. Ja, just det, Isak. Lyfta dig. Stänga ner. Det är lite driv här nu, hej pojka. Här är fler! Kockele! Vänta! Oj, fan. Kolma pappu, Fredrik Kolma. Syvän arkitekt, Copa Mundial. Joo, joo. Bört på bollen vinner, Remme Bört. Me puskee vaan, jos tulee. Hyvä. Okay, not too close, Freddy. Not too close, Freddy. Not too close to him. Oh, Walter. That's a bit small. Alle. Tagi fina räddningar. Bollen in. Bollen in, var alla röda! Nu, vad händer hörni? Kan du prata där med här, Robert? Ja, synd. Oskar på en gång. Prata med honom, Freddy! Liam, långt bort! För Ukraina han är 98. Kopperoinen menee vaan sinne taakse. Jättebra Elias, jättebra! Lado! Center.
Heitä vaan. Ready, longer, longer, longer. Oskar, var är du där du håller för dig? Sen håller vi bollen och vi har vunnit nu. Det är tillbaks matchen, pojkar. Det är våran match. Andra sidan. Bollen bort, den ska vi ha. Robert pratar. Och så uppåt och så stänger vi ner. Det är viktigt i tajden, pojkar. Vi får bara från andra sidan. Stänger. Hyvä urho, erittäin hyvä yritys. Home run! Pallo hukassa. Siistitte naakasai mulla. Hoppot! Bra Oskar, bollen ska du ha! Urho tunkin Hugolle! Sving om, sving om! Ready now, in is the top! Ready, ready! In front of 17! No, here! In front! Yes, you can go! Good, in front! On the front side! Run, stay the run! Mene vaan teide! Hyvä! Yes! Goal! Se oli maali! Se oli sisällä! Oli! Me on kamera mukana, se oli! Mene teille! Hyvä! Yes! Ennen kiivaa! Kiipara lievi. Stoppa bolle, Eli, man får gult för sånt, Eli. Ner nu.
fram. Just där stänger vi ner. Ketola! Emil, jobba, fortsätter jobb hemåt! Emil! Där måste vi jobba hela vägen hem! Stänga ner! Toppar in i närkammen, vind om den bollen nu, förlorat de mer en mot en nu! Och så bollarna på tillbaka! Så måste jag i det säkra upp! Ja, Levi! Det är som är klog, Levi! Hårdare, Felix! Hårdare, Felix! Hårdare! Så sticker vi! Vi får med samma jetpacket det här. Kom va. Hyvä. Ottava. Ylös. Freddy. Giant hole for you to run in. Bra tast. Good Freddy. Ai. Bra Joona! Härlig Joona! Bra boll Emil! Det är som en darr. Det är bra Bravo Eli! Come on Freddy, take it back! Bra Robban!